Välkomna tillbaka till Norrköping och Moderata partistämman här. Jag sitter här med Thomas Tobé som är skolpolitisk talesperson. Du höll inledningsanförandet till stämman här. Vad är det du vill? Vad var ditt huvudbudskap idag? Jag hade flera budskap får jag erkänna. Jag talade om att det behövs en kraft i svensk politik som talar gott om svensk skola. Som ser att det finns väldigt mycket positivt. Men framförallt i den här dagen tycker jag kulmen på ett långt förnyelsearbete i Moderaterna. Vi fokuserar ju nu på att vi tycker att vi måste minska skillnaderna mellan skolor och minska skillnaderna mellan elever. Vi måste gå in med mycket tidigare stöd, vi måste se till att man får mer undervisningstid och vi måste se till på riktigt skickliga lärare. Så jag hade väldigt mycket att säga då. Mm. Och så uppmanade du alla som var där att ställa upp bakom Jan Björklund. Varför det? Ja, alliansen har ju sedan vi fick väljarnas förtroende 2006 valt att tydligt fokusera på en kunskapslinje. Vi måste se till att reformera om svensk skola i grunden för att ta tag i de fallande skolresultaten och problem med likvärdighet. Och i valet 2014, då ställs ju frågan, vill man fortsätta på alliansens kunskapslinje och Jan Björklund? Eller vill man fortsätta, eller backa tillbaka snarare med ett rödgrönt experiment för den svenska skolan? Och här tycker jag det är väldigt viktigt att vi moderater, vi ska tydligt nu stå upp för kunskapslinjen och bidra mer i debatten. Ja, just det. Men varför ska man inte stå upp för Thomas Tobé? Jag upplever nog att ombuden här inne kommer att stå upp tydligt för mig och den förnyelse som jag har drivit i mitt eget parti. Men Jan Björklund har ju gjort ett fantastiskt arbete tycker jag för svensk skola. Nu säger vi från Moderaterna att vi vill bidra mer i detta, både i politik och med energi och vara med i debatten. Men jag tycker att Jan Björklund är en bra utbildningsminister och mitt jobb det är att se till att han får behålla sitt jobb. Mm. Okej, för det sägs att det finns en del folkpartister, ja, till och med de som har sagt uttryckligen att de är lite irriterade över att Moderaterna försöker så att säga kapa åt sig skolfrågan nu inför nästa val. Jag vet att Jan Björklund är väldigt glad över att fler partier nu visar fram fötterna i skoldebatten. Folkpartiet har också ett mycket starkt förtroende i skolfrågan, det tycker jag är alldeles utmärkt. Sen har jag såklart ett eget ansvar att se till att Moderaternas förtroende i skolfrågan ökar. Men låt mig också påpeka en sak som man ofta missar i skoldebatten. Det är lokalt som man har den stora makten över skolan i varje kommun. Det är där föräldrar ställer frågan, får mitt barn lära sig tillräckligt mycket i skolan? Har vi tillräckligt bra lärare på skolan? Får lärarna möjligheten att verkligen vara lärare? Och där vill jag vara tydlig med att alla moderater som har ansvar i skolan, de måste också ta det. Exakt, och där finns det egentligen en ganska stor skiljelinje mellan Folkpartiet och Moderaterna. Jan Björklunds käpphäst har ju varit ett tag att förstatliga skolan för att få ordning på alla de här kommunerna som inte sköter sig så att säga. Mm. Varför är inte ni med på det? Vi tar ju ett steg på den här stämman som handlar om att jag tycker att vi måste ta ett större nationellt ansvar för skolan. Och då väljer jag att fokusera mer på att vi ska från nationell nivå gå in med karriärtjänster och högre löner för lärare. Vi ska se till att vi har en skarp skolinspektion som granskar skolorna. Vi ska se till att vi får tidigare betyg och mer och särskilt stöd. Jag tror mer på att det lyfter skolresultaten än en stor organisationsförändring som det skulle innebära om 7000 skolor ska byta huvudman, ännu fler lärare ska få byta arbetsgivare. Så att, det är vår prioritering för Moderaterna. Samtidigt så har ju skolresultaten sjunkit under många år i Sverige. Är det här någonting som ni kanske har missat och upptäckt nu inför valet 2014 att nu måste ni satsa på skolan? Alltså det jag tycker är väldigt roligt när man lyssnar på oppositionspartierna. För de säger ju antingen, jaha nu ska ni satsa på skolan. Och den andra kritiken brukar handla om att vi har gjort för mycket. Vi har visat ganska tydligt att vi verkligen har reformerat om skolan. Men jag tycker det är viktigt att vi också liksom självkritiskt kan våga se. Vilka saker har blivit rätt? Ja, det har varit rätt att satsa på att lärare ska få karriärtjänster. Men kanske lärarna har lite väl mycket administration. Inte tillräckligt med tid med eleverna. Ja, då får vi backa tillbaka detta.
Men den moderata förnyelsen som vi tar beslut om idag, den handlar ju framförallt om att ja, det är viktigt med valfrihet och att kunna välja skola. Men vi måste också ta ansvar för att alla skolor är bra. Skillnaderna får inte vara för stora. Och det är där det nationella ansvaret för ökad likvärdighet blir en mycket viktig ny pusselbit för Nya Moderaterna. Segregeringen under era år vid makten har varit ett problem för skolan då? Det erkänner du jag, det då, jag blir ju bekymrad, alltså, för det är klart att vi kan se, i alla fall det är på det sättet att valfriheten handlar om att man väljer bort skolan, inte att man väljer en skola. Då tycker jag faktiskt att det är ett bekymmer som man som framförallt då, när man slår vakt om det fria skolvalet, då måste man självkritiskt fundera på, ja men vad betyder då detta? Vi har då tittat mycket på Kanada och delstaten Ontario. Där valde man politiskt att fokusera på de skolor som har störst utmaningar. Man gjorde det med att skickliga lärare tillsammans med befintliga lärare fick arbeta med att vända skolresultaten. Det går alltså att göra någonting åt det. Och det är någonting som jag då vill ska ingå nu i Alliansens budskap till väljarna 2014. Det här fria skolvalet har ju bland annat inneburit en hel del friskolor. Många kanske förknippar det här den här fria skolpolitiken med riskkapitalister som köper upp skolor som de sen lägger ner och elever som lämnas vind för våg. Hur ser du på den bilden av hur skolpolitiken ser ut idag? Jag tror att i grunden är bra att det kan finnas andra skolor. Man kan pröva sätt att arbeta på olika sätt. Det tror jag i grunden är bra. Men vi kan inte ha detta med att vi har kortsiktiga ägare av skolor. Utan jag tror ju att det är dags här att ha lite striktare regler för de fristående skolorna. Se till så att vi får långsiktigt ansvarstagande. Jag tror att det är det som man vill se. Men jag hör väldigt få föräldrar som säger det som vänstersidan säger. Nu ska vi ta bort valfriheten att välja skola. Utan det tror jag vi ska försvara. Mm. MUF vill ha betyg redan i ettan. Vad säger du om det? Jag tror att det är en klok idé att vi flyttar ner betygen till årskurs 3. Vi tar det som en första kontrollstation. Hur ligger man till med läsandet? Hur går det med räknandet? Jag tror att det är en bra modell. Tack Thomas Tobé för att du kom hit och pratade med oss.